För de som inte känner till er, kan du berätta kort om vilka ni är? Ja, vi är ett svenskt bolag som ni förstår, heter Swedencare. Ett kosttillskottsbolag för djur, husdjur, hundar, katter och hästar har vi produkter för. Ni erbjuder produkter inom vad ni kallar för premiumsegmentet och där är den största produkten Plug-Off i pulverform. Den stod i andra kvartalet 2018 för 67% av försäljningen. Kan du berätta om den här produkten och vad är det som gör den så populär? Ja, ProDen Plug-Off är en produkt för oral hälsa, det vill säga den gör att plackbildningen stoppar och om du har befintlig tandsten så blir den mjuk och om du borstar eller om du tar med fingrarna så kan du peta bort tandstenen. Det som är unikt med den produkten är att det är en helt naturlig produkt. Det är en särskild alg som vi skördar utanför norska Atlantkusten och behandlar på ett visst sätt och får den 100% ren. Och det gör att den fungerar systemiskt. Man sväljer produkten, efter några veckor så börjar det avta med plackbildning och då märker du bättre andedräkt på hunden och efter 56 veckor som sagt så om man inte har väldigt allvarlig tandsten så försvinner den också. Ni finns idag representerade på alla kontinenter. Samtliga marknader ökade sin försäljning under det senaste kvartalet. Hur ser ni på den geografiska tillväxten framöver? De viktigaste marknaderna för oss är USA, UK, men det som har kommit väldigt starkt nu på sista tiden är Asien, Korea och framförallt Kina. Kina är den marknad i världen som växer fortast med antal hundar och fortsatt så är det ganska låg penetration vad gäller husdjur i familjer. Och de som skaffar husdjur i Kina är övre segmenten vad gäller inkomster och tillgångar och då blir det också att man vill köpa premiumprodukter, det vill säga lite dyrare produkter, bättre produkter. Och där har vi verkligen märkt att så jag skulle tro att inom 2 till 3 år så är Kina bland våra absolut bästa marknader om inte den största. Och hur ser då konkurrenssituationen ut? Ja, om vi tar USA som är den största marknaden i världen så är det klart extrem konkurrens. Vi har då en produkt som har växt under 15 år egentligen, men har ökat i momentum allt eftersom vi satsar mer och mer på marknadsföring. Men succén för produkten har egentligen varit att nöjda användare har rekommenderat den till andra. Så det har byggt ett bra momentum. Vad gäller Kina som då är en förhållandevis lite lägre konkurrenssituation för Kina är lite annorlunda. Många amerikanska bolag till exempel, de bryr sig inte om Kina, de tycker att den är för liten än så länge. Där har vi verkligen chans att bli top of mind vad gäller produkter för oral hälsa och därför satsar vi desto mer också. Och som en följdfråga, vad är det som hindrar andra bolag från att kopiera era produkter? Just ProDen Plug-Off-produkten har vi då ett patent i ett 30-tal länder, men vi säljer den i ett 50-tal länder. Så det som gör att vi kan sälja den i ett 50-tal länder även om det finns konkurrens är att vi har ensamrätt från den tillverkaren, eller ska jag säga det företaget som skördar algen. Och de har en unik torkmetod som vi har varit med och arbetat fram. Så att visst finns det konkurrerande produkter men än så länge har vi inte sett någon som fungerar lika bra eller bättre än vår. Och du har varit inne lite på det, men hur går framställningen av produkterna till? Och finns det någon begränsning där med tanke på att ni växer så pass fort? Begränsning finns det inte, det finns väldigt gott om råvara och vad gäller vårt hela produktsortiment vad gäller kosttillskott så är egentligen begränsning, det är väl mer produktionskapacitet men just av den anledningen så har vi förvärvat en ny fastighet i Irland och där vi kommer mer än dubbla vår produktionskapacitet där vi då både framställer pulverprodukter och vad ska vi säga, flytande produkter. Ni genomförde under första halvan av 2018 stora marknadsföringsåtgärder. Den aktiviteten kommer nu att vara lägre under resterande del av året. Vad får det här för konsekvenser för resultatet framöver? Ja, jag skulle tro att vårt EBIT blir något bättre än första halvåret. Just den anledningen att vi deltar på väldigt många stora mässor i USA och internationellt. Och de är av hävd första halvåret av någon anledning. Det är väl att man säljer in produkterna. Sen kommer vi fortsatt göra en del satsningar men det kommer bli lite lägre. Men vi fokuserar främst på tillväxt eftersom vi har en väldigt bra lönsamhet. Vi har ett mål om ett EBITDA på 30% och vi är ganska nära där. Men just nu känner vi att det är bra momentum, så om det blir 31 eller om det blir 29, det är inte riktigt vår fokus. Vi ser hellre tillväxt. Vad är då ert fokus resterande del av 2018?
Som jag sa, Kina fortsatt fokusmarknad. Där har vi mycket utbildningsinsatser. Vi kommer göra en särskild online-satsning. Vi säljer mycket online redan trots att vi inte har marknadsför oss själva speciellt mycket online i Kina, och det är en extremt viktig kanal i Kina. Men vi finns i dagsläget, sen vi introducerade i Kina i slutet 2016, vi är redan ute i mer än 3000 butiker eller veterinärskliniker, och vi gör nu, som startar i slutet september, särskild satsning online och räknar med att öka upp den försäljningen markant. Håkan, du äger ju själv aktier i bolaget. Kan du berätta varför du tror att Swedencare är en bra investering? Tar man branschen som sådan, djurbranschen, husdjursbranschen, så växer den mellan 5-10% worldwide. Kosttillskottsdelen där vi är verksam växer mer än 10-15%, och vi själva växer klart fortare än så. Så att vi ser framför oss att vi kommer ha en bra tillväxt med bra lönsamhet och tittar aktivt på förvärv. Så jag tror att vi kommer lyckas bygga Swedencare till ett klart större företag inom 2-3 år. Så att det är en spännande utveckling vi har. Tusen tack. Tack.